Hej och välkomna till podden Leva Mission. Jag är Mikael Artursson. Jag heter Martin Alexandersson. Och vi har ju ett tema den här säsongen som är lärjungaskap. Och vi har haft några avsnitt tidigare här. Och vill bygga vidare. Gott att få fördjupa sig just kring lärjungaskapet. Det känns så otroligt angeläget att få tränga ner i lite olika frågor kring det. Mm. Idag tänkte vi prata om Jesu byggstenar för lärjungaskap. Och vi har identifierat fyra stycken. Och tänkte mest fundera hur förhåller de här sig till varandra. Precis. Jesu fyra byggstenar. Vad är det, Martin? Mm. Ja, förra gången gick vi igenom dem och såg att det handlade om gemenskap. Det handlade om kunskap. Det handlade om att få en utmaning. Eller att Jesus gav utmaningar. Och att det blev erfarenhet av det. Mm. Precis. Och det vi vill undersöka liksom är hur ser det här ut? Mm. Hur förhåller de här fyra, kunskap, gemenskap, erfarenhet och utmaning, hur förhåller de sig till varandra? Och är det, kan vi liksom räkna in några av dem och ändå att det fungerar väl, eller är det liksom någon som förutsätter den andra och så vidare? Mm. Så. Ja. Ja. Ska vi pröva? Liksom, jag tänker gemenskap. Den biten. Är ju väldigt tydligt att det är någonting som Jesus hela tiden bjuder in till. Mm. Både vi har ju några bibelberättelser som vi återkommer till. Som bara gestaltar det här. Vi har exempelvis hur Jesus kallar ner Zacchaeus från trädet och bjuder hem sig till Zacchaeus, den här tullindrivaren i Jeriko. Lukas 19. Och vi tänker ibland också på kvinnan vid Sykars brunn. Johannes 4. Den samariska kvinnan som söktes ut till brunnen för att hämta vatten mitt på dagen när ingen annan var där. Mm. Som ett uttryck. Båda de här personerna är ju uttryck för personer som är lite på kant med samhällsgemenskapen i övrigt. Mm. Mm. På grund av sina liv och på grund av sina livsval. Men Jesus han söker upp dem, eller i mötet med dem, så är det ju liksom gemenskapsbiten som växer fram som någonting viktigt. Precis, jag tänker om vi stannar upp vid kvinnan vid Sykars brunn, Johannes 4 där, så är det intressant att det första Jesus säger är ju, men ge mig något att dricka, alltså det, han behandlar henne, det är en fråga man säger till en vän. Och så att det är att redan i första orden så signalerar han gemenskap. Han kommer inte och säger ursäkta mig, ja jag vet att vi borde egentligen inte pratas vid, men jag ändå skulle vilja, utan han går rakt på att behandla henne som vän för att etablera den här gemenskapen är grundläggande. Och sen är det en hel del samtal utifrån sanningsanspråk, alltså vad man ska tillbe och att Messias ska komma, alltså en hel del sådana bitar. Hon får en väldigt tydlig uppmaning eller utmaning. Alltså gå och hämta din man. Alltså gå och dela detta med fler. Gå och ta detta vidare som vi har pratat. Och det leder ju såklart till en erfarenhet för henne. Så vi ser det ett ganska kort möte, så ser vi de här beståndsdelarna i Jesu attityd med henne. Mm, just det. Och på många sätt så ser vi ju det också med Zacchaeus då, där han sitter i trädet och Jesus kommer fram till honom och säger skynda dig ner. Mm. Idag ska jag gästa ditt hem. Ja. Det börjar där i gemenskap. Och under gemenskapen med Jesus, hedersgästen i sitt hus, så öppnar Zacchaeus upp sitt hjärta och liksom bara brister ut egentligen, att ja, men har jag roppat åt mig, har jag tagit ut mer, då ska jag betala igen och inte bara det jag har tagit utan mångdubbelt mer. Mm.
det växer ju också fram liksom. Alltså vi har ju inte hela samtalet där, men vi märker liksom att ja, men, det griper tag. Ja. Zacchaeus. Och han gör någonting av det mötet. Precis. Med Jesus. Och jag tänker att om och om igen så är alltså de här gemenskapsbitarna. Jag tänker på till exempel när barnen vill springa fram till Jesus och lärjungarna hindrar dem. Mm. Och han, nej men låt han komma. Så att det är, gemenskapen är väldigt central. Även när det inte är de här namngivna, långa mötena som blir livsförvandlande. Utan till och med då barnen som springer fram och bara är i närheten och vill komma nära. Mm. Så är gemenskapsbitarna viktiga. Precis. Men det blir väldigt, väldigt tydligt. Mm. Jag tänker när Jesus sen kallar dem 12 så står det i Bibel 2000 i Matteus 3:14 att de följde Jesus. Men läser vi Svenska folkbibeln så står det att han utsåg 12 som skulle kallas apostlar och de skulle vara med honom. Just det. Och så står det om Jesus att han skulle sända ut dem att predika. Mm. Men liksom, det är ju väldigt understruket egentligen. Själva kallelsen till Jesus och att vara med honom. Och i praktiken innebar det ju verkligen att följa Jesus i hans liv. Där han gick fram, dygnets alla timmar skulle jag tro, med Jesus. Gå med honom, äta med honom, sova liksom, och så nästa dag igen, på det igen. Vi skulle ju, tänker du att vi har någonting mer, några fler aspekter av den gemenskapen, eller skulle vi kunna vända på det och tänka något kring om det bara är gemenskap, är det nog liksom? Ja, men precis. Nej, jag tänkte bara vidare, alltså att tittar man med de här glasögonen så ser man ju också ett raster genom också hela evangelierna. Alltså Jesu med gemenskap. Jag bara tänkte, ett bibelord du kan lyfta där är ju slutet på Johannes. När lärjungarna varit ute på sjön igen och fiskat. Mm. Och Jesus står på stranden och det står då att han har grillat fisk till dem. Mm. Det är där samtalet sen med Petrus blir. Där han har, där Jesus tre gånger frågar om han älskar. Älskar du mig? Mm. Eller älskar du mig mer och älskar du mig? Men det är intressant där. Alltså det är så många bottnar i den berättelsen. Dels är ju Petrus förstörd och förkrossad troligtvis efter sin förnekelse. Men också det här att de har gått tillbaka till sitt vanliga jobb. De har inte fiskat i hela evangelierna. På flera år står det inte att de har fiskat. Och så plötsligt nu går de tillbaka till. Alltså man undrar om det är det en signal där? För att de gör det inte senare i apostlärningen att de börjar fiska igen. Utan känslan är lite att de har gått tillbaka till sitt gamla liv. Mm. Och hur hjälper Jesus dem tillbaka på rätt spår? Jo, det är att vi grillar fisk och äter ihop. Alltså det är gemenskapen. Det är inte mer undervisning. Det är inte mer sanning eller kunskap som är grejen där. Utan det är gemenskapen som är ingången. Mm. Ja, men den är ju, det är ju intressant hur den bemärkelsen liksom också. De har ju verkligen haft en frånvaro av Jesu gemenskap också i och med att han dör. Ja, exakt. Bara en sån sak. Ja, men och det är ju som den uppståndna, han möter dem där på stranden. Så att det är ju liksom, men det gestaltar ju någonting av, ja, det här bjuder jag er tillbaka till. Mm. Alltså, den här grunden. Precis. Mm. Och där tänker jag att, som du är inne på, gemenskapen. Men om vi ser i våra församlingar så är gemenskapen ofta någonting som vi är duktiga på. Och som människor som är nya i kyrkan noterar väldigt tydligt och är glada och tacksamma för. Det är mer än en ungdom som uttrycker något liknande som att, ja men, när jag kom till ungdomsgruppen i kyrkan fick jag plötsligt, fanns det en plats där jag fick vara mig själv, jag kände mig, jag dög som jag var älskad. Alltså den typen av beskrivning. Ju som vi med rätta kan vara väldigt glada över att vi lyckas förmedla det. Ja. Men det som väl frågan är här, och det är väl egentligen frågan på alla de här. Kan vi kompensera en
Alltså kan man kompensera en med något annat? Jag tänker, njurarna är ju så. Ja, men om en njure funkar lite sämre så, så jobbar den andra, jobbar den andra på. Och det märks inte för att, att, så att det kanske är 70-30 i uppdelning mellan njurarna. Och kroppen funkar lysande ändå. Och frågan är, hur är det med de här fyra? Alltså kan vi till exempel vara jättestarka på gemenskap och därför behöver vi inte jobba så hårt med till exempel med utmaning? Ja, nej, men det är ju det som är frågan. Jag tänker svaret måste bli nej. Alltså det räcker inte. Det blir liksom, det är att jämföra med ja, men, typ en bristsjukdom. Alltså att inte de andra aspekterna kommer in. För att jag tänker i första avsnittet här så talar vi om att men en definition av lärjungaskap skulle vara att lyssna till Jesus och göra det han säger. Helt klart så är ju gemenskapen en plats för att verkligen lyssna till Jesus. Men jag tänker att med Jesus så följer också det som liksom är själva essensen också i lärjungaskapet, att gå vidare till andra och att utmaningen att göra alla folk till lärjungar. Alltså som lärjunge till Jesus så finns det mer. Och där kommer ju verkligen den fördjupade kunskapen som leder in i ett uppdrag. Ja. Och där får vi också erfarenheter av att gå med Jesus helt enkelt ut på i okänd mark eller pröva liksom, håller det här och vad gör det med oss liksom, när vi får se det ske, att människor också blir människofiskare, också blir lärjungar till Jesus och så. Och jag tänker att både gemenskapen och kunskapen, om vi tar de två bitarna, de är lite mer enkla för oss att hantera. När det kommer till utmaning och när det kommer till erfarenhet så blir det betydligt mer komplext. Alltså att men kunskap är väldigt enkel. Jag har kunskap, jag ger den till dig. Det är monolog och det är ganska förutsägbart vad som kommer ske. Jag tänker i en predikosituation till exempel. Jag vet ganska väl vad kommer ske i det här. Samma gemenskapsbiten, att jobba med gemenskap, det är samma sak där, vi vet ganska väl vad som kommer ske, och det är ganska det är ganska förutsägbart och enkelt. Däremot när det då kommer till utmaning, där människor då får tillämpa det man lär sig, att få utmanas, alltså väldigt tydligt göra saker som är obekväma, ovana, okänd mark. Så blir det betydligt svårare i hur reagerar de och sen hur går det rent faktiskt i det. Och sen då blir ju hela erfarenhetsbiten av det här, alltså hur jobbar man med, hur låter man människor få erfarenhet? Jo, men det är ju att man sätter dem i situationer. Under våren är det ishockeyslutspel. Säg att du har en ung målvakt som du vill få erfarenhet av viktiga matcher. Men det är ju inte så att han kan sitta hemma och läsa rekordböcker om gamla matcher. Alltså det är inte mer kunskap som är grejen. Det är heller inte att han ska sitta med i omklädningsrummet och vara med i gemenskapen. Alltså det kommer aldrig ge honom den erfarenhet han behöver. Utan han måste in på isen, han måste få spela. Och det... men att ha en juniormålvakt i en match, men vad händer då? Släpper han in alla puckar? Plötsligt blir det väldigt otryggt, medan att sätta honom med de här gamla rekordböckerna är en väldigt trygg grej. Ja. Har man läst på här nu? Ja, visst, det är en jättebra bild. Eller bara ha honom i omklädningsrummet. Ja, man kan ju sitta i hörnet där. Han får vänta och duscha till alla andra har duschat och sådär. Men det stör inte så mycket. Och här tror jag att det illustrerar för oss att vi tenderar att jobba mer mot kunskap och gemenskap. För att där känner vi också, vi är trygga med både
förberedelse och utförande och som så här resultat hela tiden. Mm. Men de andra två är betydligt mer jobbiga. Mm. Ja, men verkligen. Jättebra bild där, tänker jag också. Att, och den är ju liksom, jag tror att den också utmanar oss i att vi tänker att det är, liksom det är så långt fram tills de där andra stegen kommer. Mm. Precis som du säger, gemenskap och kunskap, ja, men vi är det är hemma, ja. Hemmaplan för oss på ett sätt. Mm. Mm. Och det är väl också lite så att vi lite till mans tänker väldigt mycket kronologi där. Ja. Alltså, jo men du får vara med i gemenskapen och sen ska du få kunskap och väldigt mycket kunskap. Och sen när du har en hel del kunskap i det, då får du prova på lite. Mm. Alltså nästan lite så här tänker jag att vi har, om man ska raljera lite, så är det, ja, men när du har varit med i kyrkan hela livet och sen åker du iväg ett år och går bibelskola och efter det så skulle du kunna leda en gudstjänst eller ha en andakt eller dela din tro med någon eller något liknande. Alltså det är väldigt mycket förberedelse innan dit. Och tittar vi på Jesus så verkar det vara betydligt mer invävt. Mm. Där en kortare startsträcka. Innan mycket, det... Ja, men också att han ger dem inte all kunskap. Ja, men om vi säger att vi läser, men de börjar vara med och be för sjuka långt innan de vet vem Jesus är. Läser vi Matteus då, det är ju nästan halva boken innan, eller drygt halva boken innan Petrus säger att Jesus är Messias. Mm. Ja, och det kommer ändå då, ja, lite som en till, inte ens då har han förstått det själv, utan det var Gud Fader som hjälpte honom på traven där. Så att det är väldigt tydligt att det inte är så att nu ger jag all kunskap och sen när ni förstått allt, då får ni börja tillämpa. Utan det är betydligt mer små portioner av de här bitarna som ger dem den erfarenhet de sen får. Mm. Ja, verkligen. Så här då, om man tänker att om vi skulle ha några vardagsbilder av när det här sker, så tänker jag att vi alla här som lyssnat har varit barn, vi har funnits i någon form av familjesammanhang eller vi råkar vara föräldrar eller så. Det tror jag ju, jag tror att vi kan hitta en rad av de här aspekterna, kanske alla och så. Många gånger när man pratar om så här gängrelaterade saker så beskrivs det också att det blir en form av familjegemenskap mellan kriminella i gäng. Och jag tycker om man lyfter upp de båda, liksom familjen med och jämförelsen av familjen gänget, så blir det liksom, dels sätter det fingret på först och främst gemenskapens plats eller liksom rätten till att ha en gemenskap. I gänget så är det ju där ska du ju leva upp till olika saker för att få en plats i gänget och för att liksom, ja, men du kanske måste göra en rad saker liksom innan du blir en fullvärdig medlem, en del i familjen där. Mm. Att växa upp som barn, där tänker jag att liksom, där det är som bäst och där det fungerar som bäst, där är det där odiskutabelt. Du är barn. Mm. Och jag tänker att det motsvarar så väl också det jag tror måste vara utgångspunkten i lärjungaskapet. Mm, alltså att vi har ett barnaskap hos Gud som grundar sig ju helt och hållet i vad Jesus har gjort för oss. Mm. Så att det är odiskutabelt. Vi kan liksom inte bränna det ute. Har vi relationen med Jesus, men då är vi Guds barn. Mm. Och då har vi en väldigt bra utgångspunkt, tänker jag, när vi ska prata om lärjungaskapets alla aspekter, de här olika byggstenarna. Mm. Medans gänget, ja men där är det villkorat. Ja, precis. Ja, där ger vi, sig vi kanske hamnar i det också. Alltså ja. Jag funderar, hamnar vi där som kristna ibland? Att vi tänker att min gemenskap med fadern är villkorad på något sätt. Mm. Precis. Och att utmaningen är för att
bevisa min identitet. Alltså att, ja. Som det blir i gängen. Ja, men jag ska göra det här för att vara en del i gemenskapen. Mm. Och att det är så vi upplever både Gud, men också tänker jag församlingen. Så alltså att jag ska göra saker för att få vara med, om man uttrycker det så. Och det är väl helt uppenbart också att när vi pratar om saker, utmaningar, jag menar, utmaningar är alltid något som är lite nytt, lite obekant, lite svårt, lite läskigt. Om det är att laga en soufflé eller att prata om sin tro eller cykla på bakhjulet. Jag menar, all form av det är ju lite att man sträcker sig. Och det är klart att göra det i en kontext där min identitet är självklar. Mm. Oavsett hur det går. Kontra där min identitet är äventyrad. Det blir ju också ganska olika hur vi tar oss an de här bitarna. Mm. Ja. Ja. När jag tänker på det gänget så är det ju. Är det nästan utmaningen som kommer först. Mm. Alltså. Gör det där rånet eller få ut den där personen. Ja. Eller sälj det här. Forsla det här knarket liksom. Mm. Eller vad det nu kan vara. Precis. Det är så du kommer in på insidan. Ja, det är så du kommer in på insidan. Ja. Mm. Men här är du på insidan. Ja, nej, men det är ju också det vi ser. Även de som inte är på insidan. Till exempel kvinnan vid Sykars brunn. Så det första Jesus gör, det är: jag vill vara vän med dig. Ja, absolut. Och det är det han bekräftar i Sackaios också. När Sackaios liksom, när det här rör så mycket vid hans tidigare liv. Att han bara av sig själv vill återgälda. Så säger han, liksom, men det här är också en son till Abraham. Liksom. Precis. Ja. Och jag tänker samma sak när Jesus döps. Och Gud fader då talar till honom. Mm. Eller till om honom snarare. Så är det ju det första som man säger: detta är min älskade son. Alltså det är identiteten. Det är inte, ja men här är en kille som kommer vara mest inflytelserika människan under hela världshistorien. Eller man kommer börja räkna tid efter honom. Eller han kommer frälsa mänskligheten. Nej, men det finns massor med saker av hans görande man skulle kunna sagt där. Men det är inte det man är ute efter. Utan det är identitet. Ja. Ja. Det är gemenskap. Vi har likadant på härlighetens berg. Ja, liksom absolut. När Jesus ska presenteras. Liksom. Ja, ja, det är identiteten. Det är min älskade son. Precis. Och det är väl det som, jag tänker, det är ju väldigt avgörande att det där får bli tilltalet tillbaka till oss också. Mm. Och startpunkten. Och precis. Grunden. Ja. Men det kan inte bara vara det. Nej. Det kan, alltså, i förlängningen, så att säga. Precis, stannar vi där så blir det väldigt haltande. Ja. Mm. Ja. Utan lärjungaskapet är mer än så, men det har en kärna och en grund i gemenskap. Mm. Men om man tittar på, kan vi inte, du har ju ganska små barn nu. Om du tar en vardagssituation med barnen, då jag utgår från att de liksom har sin, det är pappa och mamma och liksom, de är trygga med det, liksom vet var ni bor och... Precis, och hade de inte varit där hade jag inte avslöjat det här, kan jag säga. Nej, precis, men vi kan... Så är det. Ja, nej men precis. Nej, men, finns det, tycker du att de här aspekterna finns där? Finns det liksom, ja men lärandet kan jag tänka liksom hela tiden. Ja men så är det ju jättemycket. Vad är det? Liksom, de har sina frågor och man som förälder vill lära dem olika saker också. Ja. Och det är ju massor med saker. En utav dem cyklar. Den äldste har börjat cykla en del. Mm. Och det är klart att där finns en hel del lärande bitar. Alltså hur gör du en korsning när du kommer på trottoar. Som han då cyklar på, för han är så liten ändå. Men hur gör man en korsning eller liknande saker. Hur tittar man sig om i en kurva eller på vilken sida av vägen. Men det finns massor med så här tydliga kunskapsbiter i det. Ja. Men det är ju... Ja, men cykling blir ett väldigt bra exempel för att han, vi kan ju inte bara sitta hemma och titta på cykeln och säga, ja men du håller på höger sida och så tittar de tre gånger, höger, vänster, höger in och kör över vägen. Men det går ju inte att göra det i teorin, utan han måste ju få öva praktiskt. Mm. Och det blir ju hela tiden utmaningen för honom. Mm. De där sakerna skapar ju väldigt mycket erfarenhet. Just det.
Till exempel, hur lång bromssträcka har man på asfalt med grus? Det är ju ingenting som går att teoretiskt lära sig. Man kan höra att ja, det är längre än när det är torr vanlig asfalt. Men nu, du måste ju ha bromsat några gånger på grus för att inse att jag skapar en erfarenhet av det. Och där är det ju, tänker jag, ju blir ju gemenskapsbiten väldigt, väldigt central. Det där också, jag tänker det är både att man lyssnar på kunskapen. Det är ju för att det finns en gemenskap i grunden. Mm. När dyker upp en okänd gubbe och bara säger kunskap till Amos, kommer inte det landa särskilt väl. Utan det är ju för att det finns en gemenskap som också kunskapen går att förmedla. Ja. Och så ges det en lämplig utmaning och det kommer resultera i en erfarenhet som gör att vi kan fortsätta. Skrubbsår på knäna och... Ja, till exempel. En arg mamma och lite sådana ja. Grejer. Ja, ja nej, men jag tänker att till exempel så ser vi det där hos Jesus också. Liksom att, ja, men, du vet, han är uppe på härlighetens berg med Jakob, Johannes och Petrus. Och de andra, dit kommer det en som vill ha hjälp med sin son. Mm. Och de lyckas inte driva ut den där demonen. Ja. Så här, det är ju inte så att Jesus... Jo, han går ju liksom, han betonar ju liksom, hur länge ska jag stå ut med er? Eller vad är tro liksom? Så här. Men det är ju inte så att de, nej men okej, nu klipper vi banden här och ni är inte min gemenskap längre. Nej. Utan han fortsätter ju att gå med dem. Nej. Och likadant när han förmedlar fördjupad kunskap om vem han är och de fattar inte ett dugg, de börjar med andra saker. Men det är återigen där, ja men då tar vi tillbaka det här till att handla om vem jag är och de ges nya möjligheter liksom, att växa i det här. Växa i lärjungaskap. Ja. Och egentligen blir det väl, om vi skulle försöka illustrera det, så skulle man kunna säga att gemenskapen både är inkörsporten, det är där det börjar, det är det Jesus gör, det är mötet. Men det blir också sen själva grunden för, om vi tänker oss, något bygge. Det är det som är grunden, det är det som är en myllan där allt annat kan vara. Och sen så ger ju då så är det kunskap. Och det är ju väldigt nära kopplat till den här definitionen, alltså lyssna till Jesus. Mm. Och sen har du utmaningen, alltså göra det han säger. Mm. Och sen har du snarare då resultatet blir det fjärde. Det skapar erfarenhet. När de där tre andra är bra så får du balanserade erfarenheter. För att du får ju alltid erfarenheter, det är ju inget snack om det, att du skapar alltid erfarenheter. Till exempel, är du en församlingsgemenskap där det inte finns så mycket gemenskap, det finns ingen utmaning, men det finns väldigt mycket kunskap, så hur blir ju din erfarenhet av kristen tro? Ja, men här är det att kunna saker. Det är din erfarenhet. Ja. För att du skapar ju alltid en erfarenhet. Men den erfarenheten blir väldigt, väldigt teoretisk och väldigt också, eftersom inte gemenskapen finns, så kommer den ju också vara väldigt osäker. Alltså det viktiga då är att jag har rätt teologi. Eller att jag kan rätt bibelord för att få vara här. Det verkar vara villkorat. Så att, ja, men precis, och du kan skruva det där, du kan lyfta fram, ja men är gemenskapen det enda som liksom, nej det är knappt någon fördjupad kunskap och inga utmaningar. Nej. Ja, då blir det också en bild av vad kristen tro är. Precis. Och erfarenheten då blir att vara kristen är att vara i gemenskap och ha trevligt. Ja. Och utmaningar kan det ju vara gott om också i ett sammanhang liksom. Absolut. Både liksom att ta sig an det som är i relation till den församlingsgemenskap man är, eller församling man är, eller i själva församlingen, att få det att rulla runt på olika sätt, ekonomi absolut. Eller underhåll eller verksamheter. Ja. Men, och där kan ju, tänker jag, utmaningen kan ju vara på många håll. Alltså den kan ju vara, som du är inne på, in mot församlingsgemenskapen. Alltså att du ska jobba hårt i vår verksamhet. Det kan också vara missionellt. Ja, men du ska ut och vittna.
Det kan ju också vara mer på individplan. Ja, men som kristen så spjäk vi oss själva. Du ska inte ha någon tv, du ska inte äta det där, eller du får upp och fasta mitt i natten. Ja, det gör vi ändå. Men den pasta, typen, inte, ja, eller pasta. Eller pasta, ja, du får välja oavsett det osund. Båda sakerna. Ena gör det automatiskt, det andra ska du inte göra. Nej, men att det, precis, så att det kan ju komma väldigt, väldigt tydliga utmaningar som i sig själva inte är helt galna. Men när det blir ju att de hamnar i en väldig obalans här. Precis som vi pratar om kunskapen. Det är inte så att kunskapen är fel eller att vi ska stryka kunskap. Det blir att den blir väldigt obalanserad och då hamnar den snett ju. Mm. Precis som gemenskapen. Ja, men exakt. Och jag tänker det som, ja, jag vill bara komma tillbaka till det här också, när att gemenskapen, den ger ju verkligen rum för att pröva och misslyckas och pröva igen. Ja. Det är väl liksom också någonstans en bit som saknas den. Ja, men då kan det ju innebära att då klipper man banden. Eller då är det, då går man inte vidare. Då tar man sig inte an en ny utmaning. För erfarenheten var att jag klarar inte det här. Eller jag misslyckades. Eller jag. Just det. Men det Jesus så tydligt visar, och det är liksom ett, man ska säga, ett sunt familjeliv också innehåller liksom, det är ju just den biten att, men ett barn kommer inte att fixa allt på en gång, men genom att upprepa det några gånger och genom att ha stöd och peppning, så till slut så står man där på egna ben och klarar det och vet hur kurvan ska tas eller vad det nu kan vara. Ja. Så det är väl det liksom, om vi kan stanna vid, precis som du sa här tidigare, att det är både en form av kärna som gemenskapen är, och det är själva grunden för de övriga bitarna i lägenskapet. Precis. Mm. Därmed så är det här avsnittet slut för idag. Så är det. Vi syns igen om 2 veckor. 2 veckor, ja. Ha det gott.